nydelig spill av Helsingborg. Her kan det skyttes, men det går over fra Adam Kayed. Alla kapten som... Åh! Snappes, og det her har vi sett før. Det tror vi mot Lillestrøm, og det er nettopp det som skjer. Det er en... Spelsläge och Helsingborg flyttar upp många nickstarka. Ali Solic, Anthony van den Hork finns där inne i boxen. Bollen mot den sistnämnda. Lingman finns där, får se om det finns någon variant. Vi kör en lång hörnevariant och här kommer nicken strax över och det är Solic som Jansson är på. Får inkastet, tar det ganska snabbt där. Karlsson inlägget och så kommer det läget. En bicicleta av Looper ser att det kommer spelare in i boxen, skickar in den också. Här kommer 0-3. Bollen studsar rätt och då kan Henriksson tysta publiken lite grann här. När gästerna utökar ledningen. Ja, snack om att verkligen ha flyt med bollbanan i det här läget. Eller bollstudsen kanske vi ska säga. Han kliver. Och där har de ju också varit starka, så det är en tuff uppgift som väntar på Helsingborg. Definitivt. Men det är en underbar start på matchen, tycker jag. Det är intensivt. Och... Eller Olsson in till Henriksson. Henriksson skjuter. Jag gör ett gott jobb och sitter att anfallet lever vidare. Brandur Henriksson drar en spelare och här kommer skottet. Henriksson i målramen till slut via Västerås. Henriksson här då med den här leveransen ganska bra. Och så Engdahl kommer inte dit och då är det 1-0. Brandur Henriksson, oh, han går på skott därifrån ganska rakt på Engdahl. Så. En tacklingen från Henriksson, sätter bollen till van den Hork som är ensam mot Gais försvaret. Var är min, Grozdanić. Nästa mål då, van den Hork igen. Lundum. Sterner finns med inne ifall bollen kommer in också. Bollen kommer till Sterner. Daniel Sterner, vad gör han? Han drar rätt på närmaste Helsingborgsspelare men bollen går vidare. Och han hade ju ett jätteläge, Daniel Sterner. Vi skadade det läget. Helsing... Videll då. Med den här bollen till Bödvarsson. Den är tagningen i islänningen. Centralt i mitten där. Rasmus Jönsson, allt som oftast är spelbar. Henriksson, det är skottläge för honom och det blir bra träff i mål! Vilken inledning på matchen! Vilket drömmål av Brandur Henriksson till 1-0! Inte mycket för Frank Pettersson att göra på den. I sjunde minuten, fjärde målet för den färiska landslagsspelaren. Ja, vi vet alla vilken bössa som Brandur Henriksson besitter. Det är kul och härligt att han visar det, men får inte ge honom... ...mellan målvakt och backlinje om man väljer att hålla den så pass högt upp som Helsingborg gör i det läget. Nytt distansskott och det var farligt. Tog i ramen och mål! På returen är han... Jönsson. Och så Henriksson som vinner tillbaks den. Henriksson blir det. Och den tappas in! Bollen går i mål! Och Helsingborg leder! Ja, det är en tavla ifrån Amerikadora. Och Helsingborg återtar ledningen med 20 minuter kvar. Ja, det var ju en
studs precis framför Kadura här som ställer till det lite för honom. Vägen ner till Vaitsiakovic. Ja, nu vinner man bollen högt igen. Kan man straffa Värnamo då när... Där bollen sitter. Mitt på foten på Henriksson. Det är kvitterat. Larv i Värnamos uppspel bäddar för det här målet. Bollen snett inåt bakåt från assistspecialisten löper. Rasmus Jönsson tillbaka hit till Henriksson. Inte så dumt spelat. Här kommer Landgren. Så Henriksson redo då, klappar på den här bollen. Farligt framför mål och det är räddning. Pettersson hade ute med vanten och räddar med Helsingborg här och nu får han